Skrattattack i det blomkvistska köket. Vi har pratat om kylskåpskalla ostbågar. Och vad har vi? Och om stirriga pappor. Visa hur Bent sitter i matbordet. Snart kastar vi ut dig. Nu kan du inte ens skratta mer, du är så slut. Hur länge har du skrattat nu? Är det 10 minuter? Ungefär. Men du, ska jag berätta storyn? Det var så här. Vi kom, mamma öppnade kylskåpet. Så ser vi en, så såg hon en så här skål. En grön skål. En grön chipsskål. I kylskåpet. Vi undrar vad en chipsskål gör i kylskåpet. Och då ser mamma i den. Och ser hon att det är ostbågar i den. Och pappa satt i ostbågar i kylskåpet. My god. Kylskåpskalla ostbågar. Sandra som älskar ostbågar. Kanske de är riktigt goda nu när de är kalla. Nu är det färdigt nu. Får du i dig någon mat nu? Bra. Perfekt. Hej då. Hej då. Vänta.